I veckans blåljus Östergötland. Krogstölderna fortsätter i Linköping och polisen manar nu till vaksamhet. En man beväpnad med machete rånade Östensons i Skänninge på måndagskvällen. På måndagen hölls medborgarmöte i Skäggetorp efter den senaste tidens oroligheter. Välkomna till veckans avsnitt av Blåljus Östergötland. Vi är på plats här på Ågatan och senare i programmet så ska vi prata om krogstölderna som har drabbat Linköping den senaste tiden. Men vi ska börja i Skänninge där en man med machete tog sig in och rånade Östensons butiken där på måndagen. En rånare slog till mot Östensons i centrala Skänninge på måndagskvällen. Polisen fick in larmet strax efter 19:30. En maskerad man beväpnad med en machete kom in i butiken och tvingade till sig en okänd summa pengar. Han sprang sedan ut på Östra Kyrkogatan där han sedan tog till vänster. Gärningsmannen uppges vara omkring 175-180 cm lång. Han var klädd i en svart rånarluva, en svart luvtröja, mörkblå jeans, vita sneakers och grå vantar. Ett stort polispådrag sökte under kvällen efter mannen, men polisen har i nuläget ingen gripen. Utredningen fortsätter nu med förhör av vittnen och dörrknackning. Polisen är mycket intresserad av vittnesuppgifter om rånet och man misstänker att mannen kan ha stått utanför butiken och spanat innan han valde att slå till. Har du upplysningar som kan vara av intresse för polisen, ring 114 14. Vi har tidigare berättat om att det är vanligt förekommande med stölder på Linköpings krogar och det här är ett problem som polisen har svårt att komma åt trots satsningar. Ja, vi har ju under en längre tid nu får man säga haft problem med grova stölder inne på krogarna i Linköpings centrala delar. Människor som då stjäl plånböcker och kanske framförallt mobiltelefoner av lite finare modeller från människor som besöker de här dansställena i stan. Ja, det typiska är ju att det här sker på ställen då i centrala delarna av Linköping där man har dans. För väldigt mycket av stölderna sker på och i anslutning till dansgolvet. Det sker antingen från fickor, där man då tar en mobiltelefon eller en plånbok. Men väldigt mycket också från väskor och framförallt då från tjejer som besöker krogen. Och det är väl lite den uppmaningen man vill återigen skicka med folk. Att fundera på hur man förvarar sina saker. Fundera på var man ställer sin väska och var man förvarar. Hur enkelt det är faktiskt att ta någonting och hur fort det går. Man bör ställa sig den frågan. Det första man ska göra är att upptäcker man under kvällen att min telefon eller min plånbok är borta så ta kontakt med ordningsvakt eller kanske ännu hellre polisen som finns på platsen. Vi finns oftast på gatan när det här händer så att vi får en tidig indikation på att nu finns de här personerna som begår stölderna faktiskt här nere på gatan. Idag ser vi att väldigt många anmälningar kommer in kanske en halv till en vecka i efterhand och det är klart att då ligger man väldigt långt efter. Det är väldigt svårt att få tag på förövarna då. Hur har ni jobbat för att få stopp på det här? Ja, vi har jobbat på lite olika sätt. Vi inser ju att de här stölderna sker i en miljö som är ganska otacksam att arbeta för polisen i. Det är rörigt, det är mörkt, det finns alkohol, det är väldigt mycket folk. Därför gör det att det är ganska svårt att upptäcka brotten när de sker. Däremot så, de här sakerna som stjäls, de måste ju föras ut från de här ställena. Och vi försöker givetvis titta på och se om vi ser samma människor befinner sig på vissa krogar och så under vissa tider. Och försöker jobba lite mer utifrån vad som händer med det här godset efter det försvinner från krogarna. Kan det vara en liga som ligger bakom det här? Tror ni att det är organiserat? Ja, vi tror att det är organiserat på det sättet att vår känsla är väl att det här ändå är lokala förmågor. Men det är inte en person som begår stölderna själv utan vi är ganska övertygade om att man stjäl och sen vandrar den här telefonen eller plånboken mellan åtminstone ett par personer till innan de då lämnar krogarna och försvinner härifrån. Så att på så sätt så absolut är det organiserat. Vet ni vart det här stöldgodset tar vägen sen? Vi kan inte säga 100% att vi vet vart det tar vägen. Vi har våra misstankar och vi kikar utifrån den aspekten också på de här brotten. Det vi vet är ju att med tanke på att vi har ungefär ett 10-tal sådana här stölder i veckan som det har sett ut om vi tittar tillbaka historiskt.
så kan man ju säga att utifrån hur många personer som begår brotten så kan man nog säga att de behåller inte de här telefonerna framförallt då själva, utan man säljer dem på ett eller annat sätt. Och det kan ju vara en uppmaning till folk lite också, att om man nu är på jakt efter, det handlar ju mycket om Samsungs finare telefoner, iPhone-telefoner och så vidare, ganska dyra smartphones. Att försök att kolla upp så mycket som möjligt kring en telefon innan man investerar i den. För man kan faktiskt begå ett brott om man köper en sån här stulen telefon. En man rånades här i Linköping under knivhot på söndagsmorgonen. Det här ska ha skett här i området vid Folkungavallen och Valhallagatan i Linköping. Och nu behöver polisen hjälp av er tittare för att komma vidare med den här utredningen. Ja, det här var natten mellan lördagen och söndagen, egentligen då söndagen den 13, så strax efter klockan 4 så en man som är själv på väg hem från krogen går Sankt Larsgatan bortåt mot Prochinsleden i Linköping, och ungefär där den här korsar Hamngatan eller där de två vägarna möts så tar tre personer kontakt med honom. De visar honom en kniv ganska direkt och säger att de då vill att han ska räcka över pengar och det han har på sig. Därefter så markerar de att det de vill ha från honom det är pengar, kontanter, och de vill även ha en väldigt värdefull klocka som han har på sig. Och då under knivhot så lämnar han ifrån sig de här sakerna och därefter springer männen från platsen. Vad hinner den här mannen uppfatta om gärningsmännen? Ja, han uppfattar att det här som sagt var tre män. Han säger att de har någon form av utländsk härkomst. De är i cirka 25-årsåldern, han har svårt att avgöra ålder. De är mörkt klädda alla tre, huvtröjor och uppdragna luvor. Han säger att två är någonstans runt 175-180, en person är lite längre. Och det är ungefär det han har fått en bild av. Vet ni något om vart de här gärningsmännen tar vägen när de flyr platsen? Ja, det vi vet är att de springer i riktning, ja, egentligen mot Berga kan man säga, utifrån den platsen där det här sker. Alltså upp i skogen som de finns i anslutning till, och försvinner ganska snabbt ifrån platsen. Det vi har gjort hittills handlar ju mycket om att prata med målsägaren, ta reda på hans bild av vad som har hänt. Vi har även försökt att fundera lite kring eventuella vittnen och sånt som kan finnas i området. Det känner vi väl att vi hittar inte det. Det är ju en plats som kanske inte så många befinner sig på vid den tidpunkten. Vi vet att det passerar en del fordon och vi vet att en del kanske är på väg hem från krogen. Det är väl lite där vi står, och vi känner väl att vi skulle behöva få hjälp från allmänheten. Är det någon som har uppmärksammat den här händelsen? Kan någon ha stött på de här männen då, kanske före den här händelsen, och reagerat på någonting, så skulle vi jättegärna se att de hör av sig till polisen. Nu tar vi en kortare paus i programmet, men efter den så berättar vi mer om läget i Skäggetorp efter den senaste tidens oroligheter. Välkomna tillbaka till Blåljus Östergötland. Nu ska vi berätta att hästsadlar värda tusentals kronor har blivit stulna från stall i Linköpingstrakten under en vecka som har gått. Och nu misstänker polisen att det kan vara en liga som ligger bakom det här. Caroline Wolf är en av dem som har drabbats av stölderna. När hon kom till stallet på tisdagen i förra veckan så upptäckte hon att någon varit där och brutit upp sadelförrådet. Vi har haft inbrott i våran sadelkammare och blivit av med fyra sadlar. Så att vi kommer att ha svårt att kunna rida våra hästar. När hände detta? Vi misstänker natten till tisdag, men vi kan inte vara säkra på om det inte har hänt på förmiddagen heller. Är det något annat än sadlar som saknas? Nej, inget annat, så att de visste vad de skulle ha. Hur mycket är de här sadlarna värda? Det är svårt att sätta prisklass exakt, men om man räknar ihop alla så är det i alla fall över 10 000. Och ni har hört att detta har hänt i flera stall, stämmer det? Det stämmer. Jag vet garanterat två stall till som har haft inbrott. Så att jag vet ju inte om de kommer att göra fler, om de är så fräcka att de fortsätter. Sen i februari i år så har det kommit in tre anmälningar från stall där ett flertal sadlar blivit stulna. Men det kan ha begåtts fler stölder som inte har hunnits anmälas än. Och polisen har nu lagt ner utredningarna. Som jag förstått det så är utredningen nedlagd där. Ja, alla anmälningarna som jag tittade på förra veckan var nedlagda.
Varför är de där? Om det ska komma ut det fallet så var det så att det finns inga konkreta spår som gör att man kan bedriva en utredning just nu. Den här typen av brott, är de svårutredda? Ja, alla inbrott är ju svåra på det sättet att om du inte har gripit någon på bar gärning så har du ingenting att gå på oftast om du inte har något vittne eller någon annan iakttagelse eller någon teknisk bevisning. Hur skulle allmänheten kunna hjälpa till i det här fallet? Det är om man ser något eller hör något som är utöver det normala så ska man ringa till polisen. Eller om man har någon iakttagelse så här i efterhand att man blir erbjuden att köpa sadlar som kanske är för billigt eller på ett udda ställe. Så kan man höra av sig till polisen. Ja, efter den senaste tidens oroligheter här i Skäggetorp som vi har rapporterat om i tidigare program så höll man ett medborgarmöte nu på måndagskvällen. Den senaste tiden så har det varit oroligt i Skäggetorp i Linköping och i förra veckans blåljus så berättade vi om det upplopp där ett 50-tal personer deltog. Personerna tände eld på en minibuss och kastade sten mot polisen. Med anledning av händelserna så hölls på måndagskvällen ett medborgarmöte i stadsdelen för att de boende skulle kunna få information och ställa frågor till polisen, tjänstemän från kommunen och politiker. Håkan Stenbäck som tidigare varit närpolis i Skäggetorp är en av de som närvarade. En sån här kväll är till för att bjuda in föräldrar och även andra intresserade till en träff här på Skäggetorpsskolans aula. Nu kanske det inte är så många föräldrar som vågar säga så mycket här, men vi kommer att bjuda in till fler träffar. Det är viktigt att veta vad föräldrarna tycker. Ungdomarna träffar vi lite oftare, även om de mötena också kan bli fler, men föräldrarna är väldigt viktiga. Det har ju varit oroligt i Skäggetorp en tid. Vad anser du att polisen kan göra för att stävja den stämningen? Ja, polisen får jobba på flera sätt, dels med kontroller av fordon och sånt där, vilket inte alltid är så positivt. Men det kommer vi att göra, de ska inte fraktas omkring massa saker här i området. Så vi får jobba på flera sätt, men det är också bra att jobba kontaktskapande med ungdomarna så här, för att liksom inte höja temperaturen på situationen. Utan snarare ska vi lägga soli på så att det snart återgår till det normala. Det talas mycket om organiserad brottslighet i Linköping just nu. Korren har kartlagt vad vi har mäktat med. Det talas väldigt mycket om Black Cobra här i Linköping och inte minst i Skäggetorp. Vad säger du om det? Ja, det är faktiskt rätt överdrivet. Det är inte många personer. Problemet som jag ser det är alla de andra unga invandrarkillarna framförallt då, som inte ser något annat. Man skulle säga, de är inte sedda, ingen sysselsättning, man studerar inte, man jobbar inte. Då är det relativt lätt att man blir, ja, man vill känna tillhörighet någonstans och då kan det bli ett sånt här gäng. Så på sikt måste vi bli bättre och få undan de här killarna då som är lite vilsna. Men de som är grovt kriminella, de är inte särskilt många. Så när de ska ställa till något får de ofta ta hjälp från andra håll i landet. Jag vet alltså att det är flera av de här killarna som vill sluta med sin kriminalitet och då ser man hur svårt det är att få göra det. De möts bara av stängda dörrar. Och på sikt tror jag inte vi har råd med det. Utan vi måste även hjälpa de som vill lägga av. Det är väldigt få av de här som tycker det är kul det de håller på med. Men de ser ingen annan utväg. Men vi jobbar på att bli bättre och bättre. Social insatsgrupp funkar bra. Vi skulle kunna vara ännu fler och få bort ännu fler än vad som är fallet idag. I veckan så har 24 Korren kunnat visa den här filmsekvensen där man ser maskerade personer kontrollera bilar på väg in i Skäggetorp. Enligt uppgift ska detta ha hänt under måndagskvällen förra veckan. En skrämmande upplevelse för många av dem som passerade. De här personerna, de säger då att de tar lagen i egna händer bara för att polisen inte klarar av situationen här. Vad har du att säga om det? Polisen klarar av situationen. Ibland tar det bara lite längre tid än vi önskar för att lösa det. Så de kortsiktiga lösningarna, de är nog snart klara. Men sen har vi på lång sikt måste ju samhället bli varse hur det står till i miljonprogrammen med långsiktiga lösningar. Och där är polisen bara en del. Så just på den biten måste nog samhället av olika myndigheter bli bättre på att samarbeta. Vi är inte dåliga på det, men just vad det gäller den här sortens brottslighet så ligger vi lite efter. Vad tror du är vägen i det här området framöver då? Det måste finnas hopp. Grunden för mig, vad jag tror, det är sysselsättning. Alla människor vill känna sig välkomna eller behövda någonstans. Och gör man inte det, man är nästan beredd att anamma vilken tokig idé som helst bara för att hamna i ett sammanhang.
då kan det även leda till kriminalitet. Vi har gått ungefär kanske 100 meter från där vi parkerar bilen och hit, och du har åtminstone pratat med minst 3 personer som jag har sett. Jo, jag känner de flesta här, måste man nog säga. Jag är jätteglad för det. Så jag personligen är väldigt trygg när jag går här i Skäggetorp, som jag känner så många. Jag hoppas bara, det ska vi känna av lite ikväll, så att inte tryggheten är allt för rubbad. Jag tycker alla människor har rätt att känna sig trygga där de bor. Vår 24 Korrens reporter träffade några av deltagarna efter mötet. Vad var det viktiga med dagens möte? Viktigast var att både ungdomar och föräldrar var delaktiga helt enkelt i själva mötet. Det var det viktigaste. Och vad är din uppfattning om Skäggetorp? Skäggetorp är egentligen en bra ställe, men mycket segregerad. Barn är segregerade. Det finns socioekonomiska problem. Vad tycker du politikerna ska göra för att göra det ännu bättre att bo här? Jag tycker att politikerna borde komma ut i samhället, gå runt i Skäggetorp med oss boende, kolla vad som behövs göras, lyssna på både oss unga, även de yngre, de äldre, pensionärer, se och verkligen uppleva hur det är att liksom bo i ett samhälle där det är många kulturer och det blir väldigt många krockar. Vilken är den viktigaste frågan att ta upp, tycker du? Ja, det var som jag sa förut, att det gäller att inte sprida ut de rykten som finns. Och jag tar det lite drastiskt så att om man ser en sån artikel i Korren, då ska han riva ut den och kasta i återvinningen istället för att sprida innehållet vidare. För att det är nämligen så att de som ställer till bråk, de vill bli sedda utåt. Tack för att ni har kollat på veckans avsnitt av Blåljus Östergötland. Glöm inte bort till nästa vecka att kolla in vår Facebook-sida, och så finns vi också på YouTube som vanligt. Vi är tillbaka nästa vecka. Ha det bra till dess. Hej då!